Nu står jag här med Albin och Ola från Järpås skateförening. Vad är det vi ser bakom oss här? Här ser vi en asfalterad pumptrack från Velosolutions som är snart klar. Och det är fantastiskt kul att se allt som formar upp sig här. Det kommer bli superkul att kunna använda det på riktigt. Och för oss som inte vet var Järpås ligger, Ola, kan du förklara för oss övriga? Utanför Lidköping. Nej, vi befinner oss i Västra Götaland. En timme från Göteborg, lite grann in i landet kan man väl säga. Och den här idén till pumptrack, den är relativt ny. När var det ni seriöst började planera för detta? Hur länge sedan var det? 2,5 år sedan ungefär började vi med den här planeringen. På riktigt. Och just finansiering är en viktig fråga. För ni är ju en skateförening. Hur har ni lyckats få ihop nödvändig finansiering kring det här? Hjälp från Malin på landsbygdsutvecklingen på kommunen. För och vilka bidrag vi kan söka och så vidare. Och sen därutifrån så har vi som sagt letat på alla möjliga håll för att få ihop detta. Hur har responsen varit här från de som bor i byn här? De kan knappt hålla sig. jag tror inte att någon har förstått riktigt vad det är fullt ut. Eftersom att detta är tredje anläggningen i Sverige, fjärde i Skandinavien, så är det ingen som har sett en pumptrack mer än på internet kanske. Så jag tror folk har nog varit lite skeptiska från början, men sen när den börjar växa fram här så har intresset bara skjutit i höjden liksom. Så det är jättekul här. Då får jag önska er lycka till här med anläggningen som snart är klar. Tack så mycket. Tackar. Det är bra. Ska vi se. Hoppas vi att det fastnar här då. Med Johan från Velosolution, var någonstans är vi? Vi befinner oss i Järpås, strax utanför Lidköping. Och vad är det som händer här? Här bygger vi en så kallad pumptrack, det vi ser bakom oss här. Och vi bygger en pumptrack i asfalt som vem som helst kan använda i princip. Ja, som för allt med hjul. Alltså det är, i första främst handlar det om cykel, men även skateboard, kickbikes och allting sånt. Och framförallt är de väldigt användningsvänliga i alla åldrar. Och just den här banan vi ser bakom oss här har ju också en specifik kids loop för de lite yngre. Så där hoppas vi då att de här med kickbikes och gåcyklarna börjar. Medan de lite äldre håller till i den område som vi står i här då. Vi tittar ju mycket på att göra en så säker och lättcyklad bana som möjligt. Så att även om de här kurvorna kan se höga ut så betyder det inte att man måste cykla ända längst upp i kurvan. Utan då håller man sig lite längre ner. Och vi ser ju oftast att de här lite mindre 5-6-åringarna som kanske börjar på den lilla banan. Ganska fort så är de på den stora banan och har inga som helst problem. Så att det... Och hur många banor utav den här digniteten finns det i Sverige idag? Ja, de här pumptracks som företeelse börjar ploppa upp mer och mer. Men just våra banor, Velosolutions, så är det här en tredje i Sverige idag. Så att det är väldigt spännande och speciellt då i de här regionen här nere som har väldigt mycket cykelkultur och så vidare. Så att, och vi säger att om det är någon som skulle vara intresserad av att anlägga en pumptrackbana, ungefär hur ser det ut från första idé till att man har en färdig bana och ungefär hur ser kostnadsbilden ut? Så när om vi har ett tänkt projekt så tittar vi givetvis då på vart den ska ligga, vilken storlek det kan handla om. En pumptrack kan ju vara allt från 600-700 kvadratmeter upp till 2000 kvadratmeter. Beroende på vad man har för budget och vad man har för vilken målgrupp man vänder sig till och så vidare. Så just den här vi ser bakom oss är 1500 kvadratmeter. Det är väl en ganska bra storlek på en pumptrack som kan ha lite allt av varje. Så en kids loop och ha mycket en intressant design så att säga. Så då bör man hålla sig 1200-1500 kvadratmeter. Vi står till tjänst att kunna erbjuda en konceptidé, en design som vi då tillsammans med beställaren pratar ihop oss. Okej, vad är det för målgrupp vi förväntar oss där? Är det de lite yngre eller har vi en cykelklubb i närheten som kanske vill ha lite mer avancerad design på banan? Så allt det spelar in och så kommer vi fram med ett designförslag helt enkelt. Utan det tar
4 till 6 veckor planering och design i detaljplanering. Och sen så räknar vi kanske mellan 6 till 8 veckor i konstruktion då. Och ungefär vad ligger budgeten på den här anläggningen i Järpås? Vi brukar räkna med någonstans mellan 1800 och 2200 per kvadratmeter då, beroende på lite grann på vilket underlag man bygger på. Det är klart, bygger man på en gammal grusfotbollsplan, då blir det billigare. Bygger man ute på en åker eller något sånt, då kommer man behöva ha lite mer massa för att stabilisera allting. Mycket asfalt, det kommer gå, mycket material. Så någonstans mellan, igen då, vilken storlek man rör sig om, så är det ju någonstans mellan 1 miljon och 3,5 miljon beroende på storlek. Just den här ligger ungefär på 3 miljoner i slutpris. Tackar så mycket. All right, tack. Thank you.